Vad är det där för vapen? Jaha. Min pappa har för mycket pengar på sitt liv. Han borde ge alla sina pengar till mig. Laservapnet, är det bra att ha eller? Är det ett dåligt vapen? Jävlar. Nej, hur fan kom han hit nu? Kom Darth Vader hit? Hur fan kom du hit för? Seriöst? Darth Vader kom på mig och attackerade mig plötsligt nu. Fan, vad har jag gjort dig? Seriöst? Ja, helt plötsligt så kommer han och ploppar han upp på mig helt plötsligt. Stackaren. Han börjar skjuta. Han ploppar upp här framför mig. Fan, varför då liksom? Okej, jag har lasersvärden i alla fall. Vad hjälper det då? Ingenting. Varför du kom på mig? Ja, vad fan, jag plockade upp en jävla guldgrej så bara... Fick upp... fick upp... Ja, fan, jag var helt chockad. Varför kom han dit? Så var den andra körde skjutan. Då tog jag honom först, sen fortsatte jag. Och killade den andra. Vet du, jag hade typ 25 000 points förut. Mm. Vill du veta hur mycket jag har nu?